ögon. Va? Svennen har brunnit. Ja, men varför vi får inte undan? Vi har ju inte utbildning för sånt. Den som vi fick in i förra veckan, han trodde att han var Karl den elfte. Efter en kvart här på avdelningen hade han ju adlat 3 läkare och gjort husmor till riddare av Vasaorden. Ja, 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 vi får väl sätta frågetecken för psykisk instabilitet. Tids nog får vi veta om han är snygg i luvan. Nej, men herr Österman, hur mår vi idag? Alldeles utmärkt, doktorn, tackar ödmjukligen. Tackar, tackar, inga bekymmer. Nej, jag vet ju att jag är i goda änden. Ja, eller så mycket gott om doktorn är hemma i framtiden. Vi säger att doktorn har gåvan. Säger de det? Ja, det var roligt att höra. I säng nu, herr Österman. Vila.